Vad? Den är fortfarande bra, men vad så? Ja, det var ju bra format. Kamerasnubben fimpar inspelningen. Så det var ju inte riggat så ju. Att man öppnar lådan och sen så dör den. Anyway. Fuck it. Så vi har handlat för något. Som sagt, overhyped. Var var jag någonstans? Jo, importgrejer. Energidrycker och gott ljud som det amerikanska är. Men de har ju sjukt mycket kläder, masker, tror jag, alltså Harry Potter, alltså allt, ni måste gå in. Vi tittar lite på vad vi har köpt. Jag tänker, jag visar och sen så säger jag grejer vad kostar. Och jag hoppas verkligen jag kan få upp dem här till en video. Fy vad sned jag blir annars och så. Nu ska vi se här. Fritos. Flavor Twist Honey Barbecue. Som att det är Fritos Corn Snacks Honey Barbecue. Strunt samt, vi struntar över vad det kostar. Det är inte därför jag handlar det. Undrar ni så kan jag givetvis svara. Skriv en kommentar då. Men Hers Deep Dish Pizza kan köpas på andra ställen. Jag har sett en del har det, men fantastiska ostbågar. Riktigt, riktigt goda ostbågar. Väldigt smakrika, inte speciellt starka, men väldigt, väldigt, väldigt smak. Jag gillar ostbågar med smak. Så detta är dunder. Donuts, små donuts med crunch. Aldrig provat dem. De andra två har jag provat, det har jag aldrig provat. Sen ett av mina såna här guilty pleasures, eller vad det kallas, pop rocks. Jag älskar pop rocks. Det är... Jag älskar pop rocks. Det är... Alltså det är... Och de brukar vara så små påsar, men de här är inte så små. Fantastiskt gott. Pop rocks. Sen till den heliga graalen. Energidrickor. Bland annat. Vi har en... Ja, jag kan inte läsa thailändska, men ni vet vad det är. Det är energidricka. Det är Red Bullen på glasflaska. Detta är originalet. När de första kom så fanns bara denna här. Sen har jag köpt min fru. Jag dricker själv inte kaffe. Espresso Monster. En annan espresso monster, vanilla espresso, den andra var en espresso milk. Boost Energy, originalet, sockerfri. Jarritos cola, mexikansk cola. Älskar cola på glasflaska. Den har jag aldrig provat. Jag har hört en del snacka om, bland annat Matgeek snackar en del om Jarritos. Aldrig provat den, ska bli spännande. Sen har jag någon energidricka, de har aldrig provat. De tar in sponsor heter de. De tar in väldigt mycket energidricka och byter ofta och fyller ut sitt sortiment. Så det är alltid något nytt att köpa. Jättekul. Så mina barn älskar Ramune. Jag är inte mycket för dem själv, men det är en sorts läsk. Kolsyrad soft drink. En till Ramune. Sen en M150 energidricka. Många år sedan jag provade den här. På Möllan, Möllevångstorget i Malmö. Förr när man kunde köpa energidricka på många ställen så hade de en del affärer som hade massor med sådana glasflaskor. Och bara liksom är de här speciella. Erase. En ny sort som de har tagit in.
Några har jag provat. Detta är då Grape Bubblegum. Sen är en Monster Ultra Paradise. Har sett att denna här har kommit till vanliga butiker i Sverige nu. Men jag har inte provat den. Det ska bli spännande. Sen är här en Rockstar Endurance Cotton Candy. 3 mg koffein. Har heller inte provat. En Race Sour Gummy Worms. Också Zero. Sen har Moose Juice släppt en Energy Shot. Tänkte jag får prova. Moose Juice gör rätt goda energidrick också. De har köpt en del. Har inte sett någon annanstans än på Overhyped. Sen har vi en annan liten Red Bull. En gullig liten burk. Jag vet inte om jag har sett den någon faktiskt. Sen har jag en annan Race Energy. Den är Galaxy Burst heter den här smaken. Sen har vi något här. Vad är det här? Oh, Fanta Pineapple. Ananas i dricka, jag gillar det. Det är riktigt, riktigt frött. Och sen vad jag tror sist. Race Energy med Phantom Freeze sätter den här smaken. Den har ni provat. Det är som sagt, det är ju någon vecka som jag handlade sist. De går rätt fort. Och det var alldeles. Men ja, så undrar ni vad det kostar eller något liknande eller om någonting annat så skriv en kommentar. Ja, trevlig helg. Hej hej.